Jag tänker att videobloggen lite. Bara Mulle, han är lite överskrämd. Ser ni? Får komma upp här. Ja, han ska bli rädd för ljudet. Då går han. Du står still när jag sitter upp med det. Han är lite övertaggad. Jag kan skritta rundan här. Jag tänkte visa när jag galopperar rundan med han. Se om ni ser något då. Nu är han lite övertaggad. Ska jag skritta lite. Här är några små terränghinder om du kan se dem där. Några små. Ska bara vända här. Här innan jag red hit så stannar han två gånger för att vända tillbaka. Sen här när jag stod jag fick jag hoppa av. Och hoppa av och leda förbi honom en åker. Han ville vända tillbaka lite till. Nu visar jag mig galopperen där. Rida hem lite. Om ni kan följa oss hela vägen. Jag tar outfiten sen jag har på mig han när jag kommer förbi det läskiga stället. Som tydligen är här. Ni ser här är ganska fint skogen. Åkrar, åkrar. Vårt ställe går där borta. Jag kanske ser det. Tydligen nu var något där stugrädd här. Kan ni se? Okej, okay, gud. Jag har högsrydbyxor, headwars, 700 kronor här. Börjes, eller flädje vanliga skor. Jag har rasagelsrimpor från Pollux. Den har jag Mountain Horse t-shirt, ridvästlöks, ryggen vanlig. Så har vi en bitsadel och ett marinblått apparat från högknopparna. Sen har han en pullande skrimma. Pullarna skrämmer, nu blir lite. Nu blir han lite rädd här. Han har pullarna skrämmer från högst. Och ett sårbett. Jag vet inte om jag kommer ta för att rida på det för att han funkar skitbra på det. Men jag har den när jag rider ut. För att annars får jag inte stoppa honom med vanligt rensbett. Så ja, det får ni stött med. Och han har ett par fake. Eller nej. Kom inte fejk. Beredd så han heter benskydd. På sig fram. Jag får inte sätta på vår bakbenskydd. Jag vet inte, han är jättekänslig av sina bakben. Han är ganska svettig. Jag får inte reda så länge, men det är varmt. Se om
väldigt rädd av sig där spänd. Jag fattar inte varför han bara tramsar sig hela tiden. Nu släpper han i snön. Du får korta tyglar. Han vill ju inte precis skena. Fast jag rädde bara dit. Så Elin var där, så jag skrittade hem med henne. Och det är en betydligt lugnare, för det var någon häst. För den som inte vet, Elin, hon som äger stallet. Och ganska fin omgivning. Fina ridvägar. Men Mulle är lite kinkig idag. Och rädd för allt. Som min bil. Sen blir det typ grillning skulle vi ha efter på kvällen, och volleyboll. Och brännboll och volleyboll. Ja. Jag har lite roligt med tjejerna. Där Matilda, Emma, Tora, Astrid, Essie.
lyssnat på mig hela tiden. Ja, men alltså, vi brukar rida där borta en liten dunge där på en grusväg. Och kyrkan där borta, ni kan inte säga så bra, men vi brukar också rida. Här ska vi sänga in här. Har du vet vägen i alla fall? Där har min mamma med jag. Men jag slutar nu. Hej då!